Jag ska aldrig tacka ja till tv-program utan att tänka efter igen. You're in for a treat, buddy. Yeah. Alltså, jävla ångest. Men jag vet inte ens vilken knapp det är. Oh, shit. Oh, shit, it's Michael Jackson. He's back from the dead. Hey. Yeah. Okay, thank you. I have a Vips also. You can Vips me. Thank you. Thank you. I am the one. Face and the floor and the one. Jag vill bara hoppa in I de här lådorna och försvinna. Det är fruktansvärt. Jag gör inte det här. People always tell me, be careful who you love. Because once in a one bird's heart. It can't so fun to call me, be careful who you love. Är du ut med bästefar och får se World Class Entertainment? Michael Jackson. Han gillade barn. Skicka en peng I den hatten. Please sir, I need to eat. Jag slutar dansa för 10 kronor. Skänk pengar till Michael Jackson. Även Michael Jackson blir trött. Jag har faktiskt astma.